I den här uppgiften så har jag en funktion y är lika med f av x. Och där vet jag att f av 3 är lika med 1, f prim av 3 är lika med 0 Och f bis tre är lika med 2. Och är då den här punkten 3, 1 en maximi eller minimipunkt. Motivera ditt svar. Och det jag kan börja med att undersöka det är ju det att har jag en maximi eller minimipunkt där överhuvudtaget. Ja, jag ser att jag har första derivatan är lika med noll när x är tre. Så det betyder att vi har någon typ av extrempunkt. Vi kan ha en minimipunkt, vi kan ha en maximipunkt eller vi kan ha en terasspunkt. Men vad har vi för typ av punkt? Ja, det kan vi bestämma med hjälp av andra derivatan. Sådär. Och då brukar jag tänka så här då. Och då. Går vi tillbaka till tidigare mattekurser. Till matte, vad blir det? matematik 2. När vi pratade andragradsfunktioner. Då var det så här att vi hade den här glada gubben. Och Om vi har en glad gubbe. Då har vi en positiv person. Och Då har vi en minimipunkt. Sådär. Och har vi en sur gubbe, då är man negativ. Den här munnen då, den ser ju ut som en... där vi har en maximipunkt. Då. Så maximipunkt. Så. Och samma sak fungerar här med andra derivatan. Och då är det så att om vi har en positiv Andra derivata. Så har vi en minimipunkt. Så jag brukar hänga upp det här med positiva andra derivata. Negativa andra derivata. Med den här glada och sura gubben som vi har pratat om i matte 2. Så i det här fallet så har vi då en extrempunkt eftersom första derivatan visar noll. Eftersom andra derivatan ger ett positivt tal här så har vi en minimipunkt. Så den här punkten då, 3.1, det är en minimipunkt. Så svar... ...punkten... ...3.1 är en minimipunkt eftersom f'3 är lika med noll och f'bis 3 är större än noll. Så, där. Så därför har vi då en minimipunkt